Alltså ECL Pro match mellan Syndiket och Djurgården. Hittar så när igenom. Syndiket kanske kan kontra in den här nu, men Svampen är bra med där. På den. Hittat till Djungeldonk. Yes. Amadé, favoritpositionen bakom mål. Ska vi se, Djungeldonk kommer hitta Svampen. Syndiket läser av det bra. Får få ta fram nu också bakom mål. Där kommer målet! Sveti 1-0 Djurgården på pass från Foppa Tofflan. Bra samarbete där bakom mål. Amadé hakar upp. Syndiket har pucken där. Divine har pucken. Hittar han Jarl i mitten. Jarl sticker, men Svamp är bra där. Divine får pucken då. Skjuter. Bra räddning hos Åsa. Yes, tekning. Amadé vinner det bak till Donken. Hittar Svampen. Går Svampen på skott. Han passar på stoppen. Vilket mål nästan. Syndiket lyckas få tillbaka den. Syndiket bakom mål där. Annars helt okej spel. Djurgården har haft bra chanser tycker jag. Framförallt använder bakom mål är väldigt bra där. Har Syndiket svårt att hänga med, skulle jag säga. Hur ser du på matchen så långt, Peter? Går in i zonen. Bra tackling där. Strumpen har den där. Hittar ner till Jarl. Hittar till Divine. Divine som tacklas av Amadé. Bra hemjobb Amadé. Där har vi Sveti som nästan får den. Och Syndiket går in. Skjuter räddning hos Åsa. Skjuter igen räddning hos Åsa. Bra blockering. Bra att Åsa är tryggheten själv där bak när Djurgården har lite grus i maskineriet. Backen går upp. Hittar han in. Han dumpar in den, en flippass. Och där är AG Jarl först på pucken. Hittar han någon. Lite cirkuskonster. Lite skönt uppvaktad. Frågar på date. Där har vi Amadé. Får pucken där. Sveti har den. Sveti hittar han Djungeldonks. Djungeldonks passar. Det var nära. Det var riktigt nära. Svampen har inte Amadé för Sveti. Stannar en chans. Nu har vi dock en kontring. Yes. Och där har vi Syndiket. Bra stod i vägen där. Då har vi Sveti upp på den igen där. Svampen är tillbaka i spel. Skönt att se. Då har vi Djungeldonk. Har den tar en skott på mål. Han letar efter någon pass tror jag. Svoppa letar. Sveti det är mål! Det är mål, damer och herrar. Den där var inte många som såg. Tror någon i Syndiket var uppe på läktaren och köpte korv. Där har vi 2-1. Sveti gör 2-1. Han kan gå för hattricken här nu. Skönt att han kliver fram när Djurgården har lite grusmaskineri. Ja. Och där bra kyss från Poppotoffran. Nej, Svampen var det. Visar att han kan vara med och dela ut svampar även i tacklingen. Som Super Mario när han tar sin flugsvamp. Där har vi en dump igen. Syndiket verkar köra amerikanska spelet här nu. Dumpar in, men Djurgården är snabb på den. Amadé hittar bak till Sveti. Så när Foppa Tofflan. Där har vi Syndiket. Går in i zon igen av Strumpen. Ska Syndiket titta på någonting här nu. Passar fel. Där var ingen. Där var det tomt. Svampen till Sveti. Sveti lite gruft där. Syndiket får tillbaka pucken. Hittar det och Jarl i mitten. Hittar han tillbaka till Divine. Bra räddning hos Åsa. Återigen. Riktigt bra räddning. Amadé kontrar. Så där. Nästan. Bra tänkt. Ja. Bra på Djurgårdsspelare. Där är Djurgården tur. Där går den ut. De... Där har ju... räddning hos Åsa igen! Bra där! Bra upphakat där. Syndiket anfaller på ökantinen Divine. Spelar till Strumpen. Divine igen. Divine går in i zon. Spelar ner till Jarl. Hittar till Strumpen. Hittar till Jarl igen. Vi ska hitta på någonting. Där var bra pass. Och där är nästan mål. Där Åsa gör bra räddning igen. Syndiket. Där. Verkligen. Åsa. Djurgården måste hitta på någonting här nu. Får vi ut pucken bara. Få ut pucken. Tjunga ut den bara. Flippa upp den. Gör vad som helst. Betala elräkningen. Bort med pucken. Där. Lycka. Såsa är... Jag håller med dig där. Såsa är man of the match alla gånger. Hoppas att han får bjuden på någon cheeseburgare. Efter matchen är han värd. Han håller kvar. Djurgården bra i matchen här. Syndiket trycker på för en kvittering i slutminuterna. Det blir ofta så i de här tillställningarna. Vet man själv när man har spelat att det är oerhört svårt att attackera på slutet när man leder. Det blir mycket påtryckningar från det laget som ska kvittera. Det blir mycket spel i de som ligger under. Där de försöker kvittera och gå för chansning där. Så att det blir mycket som spel i slutminuterna. Men här är vi nu. 2-1 Djurgården. Första matchen. Två härliga pinnar. Så de tar in lite på Syndiket som ligger ovanför. Djurgården är alltså inte helt riktigt klara för... Ja. Rätta färger, rätt plats. Djungeldonk hittar inte Svampen. Svampen hittar Sveti. Sveti har hål i klubban. Vad händer där? Där gick den över, men Djurgården lyckas nästan tillbaka, men där får Syndiket lite gratis chans. Han spassar till Strumpan nära, spassar till Jarl som åker på riktig kyss av Tofflan.
gav han toffla rätt i munnen. Det är bra. Nu kör vi. Svampen lite fälld där, domaren. Men Svampen har fått lyckas få den. Amadé har en riktigt tryckare där. Får se om Svetin. Åh, en riktig kyss där. Där Devine har den på ökanten. Lite cirkuskonst. Jag försöker nog trycka, få till sin utvisning där. Sluppen skjuter. Minokin. Där blir Åsåsa. Fortsätter andra matchen precis som han avslutade första. Där var vi en offside. Bra för Djurgården där. Det var tillbaka tryckboxen. Lite cirkus trilledruller. Men där kommer inte fram. Syndicate lyckas ta tillbaka den. Syndicate har mycket av spel just nu. Djurgården mycket försvar just nu. Och där kommer han igenom. Såsa står i vägen. Där var David Jarl. Nästa mål där. Jarl har den nere i zon. Räddning av Såsa igen. Nu är Djurgården pressad. Nu måste de hitta på någonting. Bra, där får de Amadé hitta den där. Nicken hittar Devine på höger, men Svampen är på att blocka där. Bra, Devine har fortfarande pucken. Ta sig förbi Svampen, ta sig inte med Amadé. Bra rövtryckare där, alla jäger. Bra där av Amadé. Nu har Djungeldonken hittar där, som är djungeltrum upp till Foppa-tofflan. Foppa-tofflan vänder sig om, passar bak till Donken. Bra samarbete mellan Tofflan och Donk. Så blir djungeltoffla helt enkelt där bak, perfekt där. Nu ska vi se, Syndicate försöker se om de kommer in här i zon. De lyckas ta sig in igen, Djurgården måste försöka stoppa dem innan de tar sig in där. Syndicate går igen, passar bak, räddning av Såsa. Split vision, hoppas att Jumsken höll där. Svampen lyckas få prickning från Donken, bakdammar det där. Bara fritt. Och där är utvisning också på Syndicate. En riktig tryckare där, lite ful kan man tycka. En tvåa där, försökte nog trycka in Svampen in till nästa vecka, men där är vi nu. De har boxplay. Sveti har den där, hittar på någonting, kör en liten ballerinakonst. Svampen har den där, går in i zon. Svampen lyckas hålla pucken. Tillbaka till Sveti, till Amadé som går kökvägen, nästa mål! Där är Amadé farlig, där är hans favoritposition. Där var nära att bli mål där. Monikin, kan han göra någonting? Han bara backar. Redan backar, letar efter uppspel. Hittar Devine där som kommer in i zon där. Utmanas av Svampen, Svampen bra tryck där. Tillbaka till Minokin som där har vi upp till Foppa-tofflan. Nu kör lite en Gretzky-åkning. Går och hittar till Amadé. Hittar han bak till Sveti. Hittar han. Nästan Djungeldonk utanför. Djurgården måste trycka på nu för en vinst här. Och då har vi då Svampen som passar till Djungeldonk. Passar till Amadé. Som tyvärr passar på. Där har vi då Foppa-tofflan. Hittar på någonting. Foppa-tofflan till Sveti. Där är mål! Amadé trycker in den. 1-1 Djurgården. Där var Syndicate inte helt med tror jag. Amadé alltså 1-1 Djurgården i 37 sekunden. Uff, nästan nära fram den där, men David Ovi står i vägen. Och nu har vi då frilägen, ska de... han lyckas nästan göra en Foppa, men han är mer bra på den så sig. Återigen, Foppa-tofflan har den till Amadé. Och där blir det offside. Kunde kvar, de inne fortfarande hårt uppvaktad där, men pucken är fortfarande, så vi tar den. Spel. Och där tyvärr, friläge, räddar du när Såsa. Oh, där är nog straff va? Det blir straff. Ställ in farmor i garderoben allihopa om ni... Det kanske blir tur för Djurgården här nu. Oh, han skjuter utanför! Ställ in farmor i garderoben, var helt rätt taktik där så att han skulle missa pucken. Perfekt, då ska vi se, bra där. Ja, det är bra, bra straff där av Såsa, att han står stabilt. Han visar inga luckor för Syndicate-spelen att lägga den på. Vi har alltså 1-1 och nu är det förlängning som gäller. Båda lagen tog poäng och som Peter nyss sa, det är Syndicate som är så känna på det här. De håller fortfarande Djurgården framför sig. Men Djurgården måste gå för den här Får se om misstaget här kan kosta sig för där Minokin åker ut på den. Amadé vinner tecknet i Djungeldonk. Djurgården kan spela sig bra här. Kan vara hyfsat bra i powerplay. Hoppa tofflan till Donken. Vi ser Svete står på Svampen. Gillar framför målförstyrning. Amadé till Svamp. Nästa mål! Det här var bra position. Favorit position för båda lagen. Hoppa tofflan bakom ryggen till Amadé. Till Svete mål! Där var det mål! Där sitter den! 2-1 Djurgården. Och det är Svete som kliver fram. Tappar honom för en liten sekund så är Sveti som musen i Askungen som lyckas vinna någon nålen eller tråden i nålen. I det här fallet får han igenom pucken in i nätmaskerna. 2-1 Djurgården.